Titta där också. Vad du håller på med? Det gick. Det gick. Efter lite om och men. Mm. Nu är vi framme här i Kyrkberget. Tja. Ja, vi har stenkoll, vi har platser och... Ja, det är det. Ja, välkommen då. Tack. Hej och välkomna till en ny video här på kanalen. Som ni såg, vi kom precis fram till Kyrkberget. Ja, det var svårt att gå in. Berget. Det var svårt att komma upp på berget. Det var lite tufft, men ja. Nu är vi framme, vi ska hitta systrarna Larsson och gänget, bi-gängen och alla. Ja. Och ja, börja lasta av. Yes. Klockan är snart 8 och det är fredag. Ja, vi ska grilla hamburgare. Mm. Du är hungrig. Precis. Mm. Här kommer Jens och gänget också. Ja, visst. Mm. Han var bakom oss när vi fastnade i den där backen. Jag gillar att de kollar om de kommer under. Det står en vid varje dörr. Så kan man också göra. Så har de dubbelsläp. Så där, nu har vi parkerat släpvagnen. Lite trångt, eller? Något trångt. Jag tror det kommer bli ännu trängre imorgon på race, på racingen. Så där, nu har vi hittat alla här, men det är lite trångt. Tycker jag, det här är inget problem för dig inte. Nej. Här ska vi få plats. Men där tyckte han att jag skulle backa in. Jag är ju jättedålig på att backa. Åh! Jag tror det! Massa vittnen också. Men var slog den i? Ja, jag tänkte inte på att överhänget var så långt. Det är ett värre bekymmer hur gick med den här bilen. Ja, den behöver inte den titta på. Hur såg det ut? Den där gamla stormen. Nej! Det var inte så farligt alls, det är bara lite här. Jag känner en billackerare, jag kan nog fixa det här om det är bra. Hallå! Hela gänget är här nu. Sådär, nu är det dags att anmäla oss. Sådär, nu är vi anmälda och besiktade och ja, nu hänger vi lite här, har käkat lite middag. God morgon, nu är det lördag och dags för tävling. Eller hur, Andreas? Ja, det brukar vara det på lördagar. Ja, och du håller på att ställa in. Ja, men framvagnen har ingen justerat, ser det ut som. Nej, men ingen menar till dig. Jag måste sätta om sig på släp. Ja, så du håller på att titta över. Ja. Det tog lite sovmorgon till typ 7. Mm, och skönt. Vi besiktade in och anmälde oss allting igår, så det var inga problem. Ja, så nu ska vi snart gå banan också, för det är snart dags för förarmöte. Ja. Här har vi startplattan. Väldigt lång raka. Det räcker att det går ett styrstång. Så ja, nu ska vi ta och gå banan. Eller hur, Robin? Mm. Ja. Det är kul. Ja. Andreas, kan du förklara varför ditt nummer redan står här? Nej, det kan jag faktiskt inte. Nej. Vi kanske kan hitta någon som kan förklara det. Ja. Jag går ut vinnare. Mau, kan inte du gå och hänga ut en svart flagg? Målflaggen. Vad tekniskt. Du får tekniskt. Häng ut målflaggen på absolut. Så där då, här har vi bilen som vi ska köra med idag. Och rosa färgen tog slut, därför har vi inga streck.
Det är lite rosa här ner till. Och så där ser den ut fram till. Sen har vi varför säger jag alltid Sandras bil? Det är Hannas bil och Göran. Jag gjorde likadant i Skepptunnel. Jag bara, det är Sandra och Göran som delar. Men det är Hanna och Göran. Sandra har den bilen. Sen kör Olle. Och sen har vi biängen där borta. Mao och Henke. Mao och Henke. Du och jag möts i första. Ja. Som alltid. Ja. Börjar dagen på topp. Ja. Så 1 och 2 här då. Eller 5 och 6. Nej. Så, nej. Nej. Nej, 1 och 2. Ja. Sista fixet nu då innan start. Andreas ska ut 11 och vi åker efter seniorerna. Så nu ska jag sola däcken. Hanna är redo att byta om. Ja. Var det kallt? Ja. Jag går här med liksom för stora kläder och vinterjacka. Men det är kontrastet i tofflarna. Ja, jag menar det. Ja. Jag har avlyssning någonstans. Hur känns det? Och kan hitta på här nu i jakten på Rasmus Nilsson Laxå som... Sådär, nu ska jag och Hanna ut. Andreas håller fortfarande på med bilen här, så det blir nog bra. Snyggt kört, Hanna! Kolla, heatseger! Yay! När du rullade upp, ja. Det var då jag kände så här, nu jävlar! Och nej! Jag skakade på kopplingskorten. Åh, herregud! Nu ska jag ta det här. Alltså, jag vet inte om ni hör mig, men... Ja. Jag hann ju knappt tänka. Jag rullade upp och sen var det typ grönt race. Så jag hann ju knappt ladda till. Allt gick så fort. Ja, det gick så fort. Jag hann ju komma upp i långtbollen. Ja. Jag hann knappt sätta på mig bältet. Sen hann jag inte att starta. Men sen så bara, oj, jag är lite mer. Sen kör jag bara, det gick så fort. Men det var kul. Men det är halt. Upplevde du också det som jättehalt? Nej. Det är sant. Det var typ halt. Nej, det var mina problemkurvor. Ja, sakkurvan och sen den där längst ner. Men där brukar jag avslutet. Jag håller på att spela bort mig i starten. Det gick bra ändå. Yay! Nu ställer vi vitrinskåpet. Jaha. Och vi håller på att tanka. Här är våran gamla bil från Rimbo. Men den kom inte långt. Nej, inte ens ett hit klarade den innan den rullade. Så det var ju lite synd. Så här ser den ut. Det var ju synd. Ja, det ser ut som buren är knäckt. Ja. Det är hål här. Är det hål? I taket. Men gud. Ja. Ja. Det var ju synd. Ja, nu kanske den kommer hem i alla fall. Det är ju fördelen. Ja, du tänker så. Ja. Så, här har vi Rasmus och Malins bil. Här är motorlyftet framme efter omgång nummer 1. Vad sa du, Riken? En första plats och en andra plats. Ja. Så 1, 2 och sen så vart det någon knack igen. Ja. Så vi ska renovera motorn. Till imorgon eller till omgång 3? Till omgång 2. Aha. Ja. Så vi har räknat ut 30 minuter plus 30 hit. 1,5 timme ungefär. Ja. Vi skulle behöva en underdel. Men vi får renovera annars. Okej. Ja. Det är ju främst. Ja. Folk, vad gör vi inte? Ja, vi får se det går. Livet. Alltså. Nu är maskin ur. Här är det alltså lite... Är det motorras eller? Ja, men de har ju tagit söt och ska... Ja, ni är så himla duktiga, Rickard. Vi ska... Det är inte långt kvar. Nej, de har börjat ta fram bilar nu. Ja,
på hinkarina och köra. Den går på tre. Den går inte ut hit så absolut igen. Nej, han går ju inte nu, så det är väl Sventer som har fruktansvärt. Ah! Jag har aldrig kommit ner, man går på hoppa! Jag är höjdrädd, Hanna! Ja, jag med, det här var jätteobehagligt! Vi kanske ska fördela oss! Ah! Så här har vi startplattan. Hela banan. Oh my god, jag är höjdrädd. Du har en stol här i alla fall. Jag tycker vi ska på golvet. Ja, gör det! Det här är alltså Östmarks buss, och tack för att vi fick sitta på den! Kom igen! Nu är Henke! Marcus Svärd! Åh, trea kanske! Vad gör ni? Rikta bakaxeln. Rikta bakaxeln. Vi ska skruva innan tävlingen. Ja. Så att vi ska försöka byta det. Det är lite svårt att filma här, för vi står precis vid spikertornet. Säkert han har fel håll, där. Får börja om och åka igenom alternativspåret. Gör de som har tagit alternativspår, har väl bra koll på läget just nu. Behöver vi ju inte riktigt ut. Det är riktigt de som kör med vården som kanske full varje. Sådär, nu är det dags att de ska vattna lite. Och du ska ut snart. Fortfarande på här, jag vet inte om de får till det. Hur går det? Inget kommande hit, hit med 29 genom omgången har vi nummer 108, Ture Boström. Går det bra? Med
Nej. 52 Mattias Palm Nilsson med 2 poäng. 59 Thomas Broxe Ras på med 7 poäng. 58 Pontus Eriksson. Det är ett bättre i fjärden och lyft. Det är huvudet bättre. Dags för Andreas hit 3. Sista hitet för dagen. Nu ska vi vinst. Är det så här maten går till i depån? Åh nej. Åh nej. Ja, nu är det dags för lite middag här. Jag har dukat upp långbord. Sådär då, dag 1 avklarad. Ja. Vill du sammanfatta, vad kom du dina hit? 2-2-1 då. Skulle nog säga att jag hade lite flyt. Framförallt i mina andra placerade hit. Jag körde mig inte till alla platserna riktigt. Utan det försvann bilar mycket upp i startsmällar. Yes. Men hyfsat nöjd ändå, själv. Ja, och vi har haft väldigt mycket problem. Kan du bara slänga in där med bromsarna, har det varit? Det är mitt första bil, så låstes det typ ena bromsocket. Framåt. Och det enda vi hade med oss var ett 9-5 ok. Och då passade inte de 15-tums fälgar. Och vi försökte få ordning på det där. Och så drog vi av med luftnipporna. Sådär, fortsätt. Så hade vi åt 9-5 ok istället. Och då funkar det inte med 15-tums fälgar. Så då slipade vi ner så att det skulle passa hyfsat. Men sen drog jag luftnipporna när vi skulle lufta. Yes. Så det blev ju inget bra. Nej. Så vi är tillbaka till första oket. Vi har försökt motionera upp tidigt och det verkar ju hänga med hyfsat. Ja, men nu är det någonting med framvagnen. För jag kom trea och sen svängde jag av. För jag trodde att jag fick svart flagg. På grund av att det var en bil som höll på liksom lite så här vid mig. Men jag fick varning. Men jag såg inte det. Jag såg bara det svarta och mitt nummer och då åkte jag av. Ja, det var svårt att se för det blåste på varningsflaggan jättemycket. Så det vita hade vikt upp sig bakom det svarta. Och sen var det såg svart ut. Men det som var att det också var dammigt. Ja. Så man hade typ svårt att se. Och sen så stod Granvik där. Det var en bil där och det var gul flagg. Så det var saker. Ja, det var så mycket som hände att jag inte såg. Men jag borde åkte till varv. Men det gjorde jag inte. För jag var så säker på att det var svart som hängde ut. Mm. Så du sög? Ja, det var lite sikt. Jag ligger typ sist nu i resultatlistan. Men nu tänker jag att jag ska bara gå ut och köra och ha kul imorgon så får det gå som det går. Eller jag vet ju att jag inte kommer till final, men det får gå som det går i min körning. Ja. Men nu verkar det vara någonting fel med framvagnen. För det rasslade och kändes inte bra när jag körde av. Ja, det får vi kolla på. Ja, men nu som sagt är det middag. Yes. Och ja, långbord här. Ja,
Jag tänker att vi får plats med ett långbord mitt i det här röran. Mm. Det är bra jobbat. Mm. Jag ska ha lagt bud också. Ja, just det. Du har lagt bud. Mm. Vill du berätta på vilken bil? Vår gamla bil. Som? Som vi blev av med i Rimbo-bloggen. Ja, och han har rullat idag. Han har rullat och knäckt lite burstag och sånt där. För det gör inte så mycket. Det blir mindre bud. Hoppas vi. Vi hoppas det, vi vet det inte. Det. Eller tänker alla så här. Den. Vi är fortfarande kö till anbuden. Ja. Det har varit mycket kö idag. Det har varit jättemycket kö. Jag tror det kommer vara 200-300 bud bara idag. Men det är typ, jag räknade, det var typ 40-48 personer som hade avanmält sig. Men sen är det också delade bilar och något sånt. Men ja, nu äter vi och så ser vi om vi får en bil. Yes. Bil 121, två bud. Bil 135, 12 bud. Bil 212, två bud. Det var ett bil. Det var bil 212, två bud. Bra utdelning på buden. Någon gång. Eller hur? Sandras också, ja. Fick jag också behålla. Skitglad. Hej! Får ni berätta vad ni har fått? Ja, vi fick tillbaka vår gamla bil som vi la på. Det var 12 bud. Vi hade 5 och så hade ni lagt en åt oss. Då, så vi hade 50% chans. Ja, den här skulle vi köpa för 12. Tidigare i veckan. Ja. Är det sant? Ja, det är sant. Vilket fin. Det kostar en 8 och 2. Ja, mm. Ja. Det är rabatt. Härligt. Kanon ju. Du får båda bilarna. Vilken inget. Ja, som är en annan sån här. Om du stod två utanför den här var Nu är det en älgko. En älgko? Och vad har du då, Andreas? Det här är en kolaflaska. Det här är en gaffel. Sandra, vad är det här för lek? Ja, men jag vet inte. Det behövde jag igen. Du får nog ge tillbaka den så Sandra kan äta. Nej, den har den har ingen syfte. Du är fel grupp på att berätta den här leken för. Så där nu rökt då Andreas trasiga. Så nu slipper vi bländande lampor och dålig sikt. Ja. Det här skiten han har. Men det är ju framkameran också som är dålig. Ja, det här då. Harry. Oj, sitt. Kan du vinka? Nej. Men... Men det är duktigt. För alla som inte har däckmaskin då, så här gör man. En fan behöver pröjsa för däckmaskin. Tre stora starka karar, så löser det här sig. Stor är jag med stark vet du fan. Hur är det med balansinnet då? Ja, junior. Ja, får se vad som tar hem där. Kör! 2, 3. Nej! Hey! In! 2, 3. Jag är inte den där. Vad fan är kund? Sådär, söndag morgon. Söndag morgon. Kaffe och toast, en varsin. Det är budget nu, man får inte en av varje längre. Så, nya tag idag då? Ja. Mm, har regnat lite i natt, ser lite halvkletigt ut. Men ska den bli bra. Men det kör ju seniorerna upp för damerna och veteranerna. Det fixar vi. Det är inga problem. Ja, vad har vi att säga mer? Kul går själv. Ja. Det var trubadur, det var kubb. Mm. Ja. Och en hyfsat tidig kväll. Man är lite pigg idag. Mm. Ja. Superbra. Yes. Sådär, dags för första hitet idag. Lite sen, det har stått 16 etag på tavlan. Oj då. Så det är bara framfort så lycka till. Tack.
En dörr till och från. Tack ska du ha, för att du är bra. Tack själv, Hedvig. Och så här gick det förbi ängen. Det var Henke som körde nu. Nu är de bara taskiga mot dig. Där har du sett det. Oj, men där hände det liksom. Så var det lite problem för Hanna här med servon. Det har varit skruva på alla bilar nu på morgonen. Ja, det har inte gått så bra för oss. Det går hårt idag. Ja, verkligen. Sådär då, dags för ditt fjärde hit. Och kolla vilken bildkvalitet vi har fått. Det ryckte jag min plats på telefonen igår. Ja, det var ju tur. Ja, det kommer en bra stund igen. Skärmen blir helt förstörd. Jaha, jag hade lite problem med mitt hit med luftmassamätaren, tror vi. Bilen dog till och från bara helt plötsligt och gick inte alls så bra. Berätta hur du kändes när du körde, va? Nej, det kändes inte bra alls. Det känns slött. För du sa ju att du hade full gas men det hände ingenting. Jag hade nästan full gas hela banan runt, men så fort jag släppte gas så dog bilen. Och vi brukar hålla full gas och bromsa lite bara, men jag kommer inte ifatt någon. Nej. Så kan det vara. Ja. Ja, nya tag. Yes. Nu ska Andreas ut i sista hitet för dagen. Ja, jag tror det. Du fick lite problem fram till hitet. Det hamnade en skruv i däcket. Så vi fick byta lite snabbt i follan fram. Men det gick ju bra. Ja, verkligen. Yes. Bra avslutning på dansen, Andrea. Verkligen, det behövdes. Ja. Det har inte varit så bra den här helgen. Och ja, det var kul att köra. Ja, men jag tycker bilen blev lite bättre den sista omgången. Gick den inte lite bättre? Jo, men den är alltså tung. Det är som att servon är på väg att försvinna, känns det som. Ja. Så jag orkar typ inte ratta. Men, ja, vi lägger något skyddsbord så är det i alla fall. Ska vi spana lite andra bilar? Ja, vi får se. Vi ska lägga på två, eller? Ja. Två till, och vi fick ju en igår. Ja.
sådär då. Nu är det lite paus innan finalerna. Vi sitter och skriver anbud. Vi kom inte till final. Nej. Men han och Göran gjorde det. De är båda i C-final. Ja. Sandra avanmälde sig igår. Jag tror inte vi sa det. Nej, just det. Hon lästade det bara, tror jag. Ja, det gick inte som hon riktigt ville med den bilen. Och nej, lite sådär. Det började lite oturligt med lite konstiga problem och sådär. Och sen Henke och Mao kom inte heller till någon final. De har haft strul med bilen. Ja, jättemycket strul idag. Och vi kan berätta lite, varför har det varit strul med våran bil? Ja, vi hade lite bromsproblem igår. Och idag, sen har den väl inte gått riktigt 100 tycker jag. Den har inte riktigt fått bensin kan vi säga. Ja, den har ju fått till bensin, och från. Det är... Stiften är vita. Nej, bruna är de. De var vita där ett tag. Ja, knappt vita. Vi hade problem med luftmassamätaren i morse i alla fall. Ja, det har varit. Men sen fettade vi på den. Vi gjorde allt möjligt för att få den att gå lite bättre. Och det blev lite bättre nu i sista. Så är det. Nu ska vi lägga lite bud. Vi fick en bil igår. Så nu, om vi får behålla våran bil, då är det ju två bilar hem. Ja. Det löser sig. Det löser sig. Brukar det göra. Ja. Ja, annars var det ingenting mer. Nej, jag tror inte det va? Nej. Ni får som sagt skriva frågor här nere om det är någonting vi har glömt. Det har varit lite hektiskt idag och vi står precis vid speakerhögtalarna här. Ja. Så man har inte kunnat prata jättemycket för att jag tror inte att jag har hört. Nej, hörs. Jag tycker dagens coolaste grej är det Micke Hede i alla fall. Mm. När de knuffar runt han så han åkte baklänges inför backen och så bara slidade bilen upp och så bara fortsatte han åka i ledning. Så han drog en piruett bara. Ah, så en riktig tv-spelsgrej. Yes, och jag missade det så att jag måste kolla på Folkets Puls. Ja, det måste vi in och kolla på. Yes. Så ja, nu går vi och lägger anbud för de har faktiskt öppnat. Mm, jag tror de vi ska lägga på har kört klart. Jag tror det också. Så vi går och kollar. Yes. Här läcker det bensin också efter Görans sista hit. Så ja, både C-final för Hanna och Göran blir det. Bra Hanna! Nej. NG eller OG6 kommer jag fram. Har vi nu ingen pallbocka under? Vad är det som har hänt hörni? Locket på pumpen har spruckit. Ja, den har spruckit. De lyckades få ihop det. Nu är det Hannas C-final. Nu är det dags för Göran i sin C-final. Nu ska de bara kolla så att tanken är bra. Ja! Nu ska de kolla så att tanken är bra och sen ska han ut. Sådär, de hann till Göran C-final också. Och så här gick det för Göran då i sin final. Det var en bil som fick svart för att han vände Göran. Göran blev stående. Det var inte så bra. Men ändå imponerande att de fick ihop bilen. Då har vi lagt bud. Det är det flesta jag tänkte göra. Den här kan jag ta bil aldrig. Slut. Alltså den bara fortsätter. I all oändlighet. Så det var ju värt att jag offrade oss i finalerna för att slippa stå längst bak i den här kön. Ja. Ja. Det var bra, men jag fick se finalerna. Mm, var de bra? Ja. Ja. Vad kan man ha bra utan oss? Så där, nu håller vi på att packa ihop våra grejer. Andreas har städat i ordning en bra hög här som han hade lagt ut. Med reservdelar. Ja, exakt, det är så bra för vi har ju en bil vi vet hur kommer jag se. Precis. Vi vet inte om den här kommer med hem eller inte. Men den här fick vi ju faktiskt igår på bud. Så ja, vi stoppar in våra saker där. Så får vi se. Ja. Och bilen har alltså rullat. Kom bara någon meter. Till typ första kurvan tror jag. Vi missade själva rullningen. Men det här är ju våran gamla bil. Så ser det ut. 10-17 bud. 306-12-3 bud. 13-17 bud. 213-14-44 bud. Bil nummer 15-7 bud. Bil 16-16 bud.
Bil 19, 5 bud. Bil 228, 20, 5 bud. Bil 21, 5 bud. Sådär, vi fick tre bilar. Den. Den. Och sen den här med hem. Så tre bilar med hem, två på bud. De fick med sig sin bil hem, systrarna Larsson. Fick ni med er en bil hem? Nej. Nej, och det är ni glada för. Men ni fick en Volvo med hem. Det är bra. Ja. Bättre det. Bättre det. Så här ser det ut när alla packar och lastar ihop sina grejer efter en helg på folkris. Här kan vi också visa, jag tror inte vi brukar filma det, hur mycket det är alla ska lasta. Folk ställer sig liksom överallt där det finns plats för att kunna ställa sina bilar på släpen. Andreas kommer där borta. Så ser det ut. Sådär, nu har vi lastat. Ja. Vi har bilen som vi fick på bud, den här som rullade som vi har pratat om i videon. Den har vi med hem. Exakt, det kanske inte var så bra planering för jag tror det är den vi ska ha sist av de här tre bilarna. Ja, och de andra två är på väg till Eskilstuna, till Rickard. Ja, till Granfors. Till Granfors. Så ja, vi får väl åka dit och hämta upp dem. Ja. Är du nöjd med tävlingen? Hyfsat i alla fall. Det hade sina små höjdpunkter och förväntningarna var inte så höga. Nej. Så är det. Nu ska vi åka hem. Klockan är 9 på kvällen. Och ja, vi har väl 2,5 timmar hem någonting. Ja, någonting. Yes. Så är det att vi har glömt att sammanfatta någonting eller skriva någonting, så ställ en fråga här nere. Och annars så ses vi i nästa video. Vilket är Andreas i... Kolsva på lördag. Ja, i Kolsva. Så ja, vi ses i nästa video. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Hejdå!